Där borta ligger stenarna som vi asade hit i höstas. Nu är vi inne på grävningen och det är ju inte den absolut sexigaste biten av ett dammbygge, men den är nödvändig. Men det är bra motion. Det finns inte en muskel i kroppen som är inaktiv när man gräver. Två första dagarna har man ont, har man ju fan överallt. Men det börjar komma i form så att vi får se, när jag är klar med det här ska jag se ut som en grekisk gud. Vi kanske inte ska göra så. Ska jag inte göra så? Vi kan inte ska. Men så vad är planen här? Vill du se här borta? Där är en damm och där är en damm. Och det kommer faktiskt att vara så här att det blir en tredje damm där borta. Då undrar man ju varför. Jo, det här är en princip som jag lärde mig av en australiensare som heter Kevin. Man kan kolla på osponds.com. Han är ett geni. Han gör dammar som inte knäcker ditt bankkonto. Det är det detta handlar om. Och det fungerar så att du kan ju köpa de här svindyra mekaniska stora filterna som egentligen inte är speciellt bra ens för att du brukar få rensa dem rätt ofta och det är sådär. Den här principen använder naturens egen rengöringsprocess, vilket är ett litet träsk. Eller det som faktiskt sker här ute i naturen. I de här våtmarkerna, där renas vatten. Helt på naturlig väg med hjälp av växter, bakterier, alger, you name it. Så detta här. Damm nummer 1. Det här är alltså 6 kubikmeter. Och hela den här ska fyllas med makadam. Helt upp till toppen. Vatten kommer pumpas ner i ett rör som ligger på botten. Och sen stiger vattnet sakta upp. Och genom alla stenar. Och de här stenarna blir så småningom beklädda med bakterier. Som käkar upp nitrat och sådana här kemiska ämnen som bildas när växtdelar och fisk, bajs och grejer bryts ner i vatten. Sen kommer det vara en liten bäck där borta. Över till den stora dammen. Den här kommer alltså att bli, vad sa vi nu? 6 gånger 3,5 meter och på det djupaste stället 1,30-1,5 meter djup. Så det här är första när man bygger en i trappsteg. Så det här är första steget, det är ungefär 50 centimeter ner. Och sen sista lilla dammen, den blir minst. Den här blir 3 kubikmeter. Men det är den kallas för intake bay. Alltså det vattnet kommer att rinna genom dammen ju. Och så ner i den här. Pumparna kommer att stå här nere. Inga fiskar i den dammen. Men det gör också att löv och sånt skit som hamnar i dammen kommer att flyta in och hamna där. Kommer att samla upp det där. Istället för att stå och fiska här ute. Så det är den stora planen. Ja. Och vad är det då? Jag vet när jag snudde den hos grannen. De bor där borta. De hade ryckt upp ett träd och jag tänkte, mycket rötter och grejer. Jag tycker rötter är vackra. Så jag frågade om jag fick den. Så jag var nere och hämtade med säckakärran till Turas stora förtjusning. Men vi gräver lite grann. Det är 30 kubikmeter som ska grävas ut totalt. Och ja, alla mina vänner har idiotförklarat mig redan. Här är min kära spade.
är alltså vår tomt. Utanför staketet. Jag slänger inte in det till grannen. Av någon anledning har de satt staketet diagonalt här så att hörnan på tomten är där ute. Det tänker man gå ut till gymmet och betala en massa pengar för att lyfta saker. Det här blir ett resultat. Det är minst lika mycket motion. Det är rätt lättgrävt här, så det är ju bara jord och sand. Det största bekymret är rötter. Men kommer du? Nej, det skulle inte hjälpa till, nej. Nej. Bara ut och promenera lite grann. Nej. Inte den tonen till grannarna. Lite större sten. Bra. Jag vet, det där är ändå uppe i havet. Kommer behöva ton av stenar. Ton. Bara det filtret. Makadammen där nere. För filtreringen. Det är 8 ton. Är jag i bra form? Nej. Inte tillräckligt bra form för det. I alla fall. Det får räcka för idag. Ja, det är ju mer än halvvägs i alla fall. Jag bara gräva lite om dagen. Det blir färdigt sist. Nu ska jag dricka någonting.